och goryog har. Den som vi ska gå igenom idag är negativa tal. Okay. Hur vet vi om ett tal är negativ? Det finns en minustecken. Mm-hmm. Vad bra. Det är bra det där. Vad betyder det att vi har minustecken före talet? Att det är mindre än noll. Det är mindre än noll. Okej, så alla negativa tal är mindre än noll. Okej, så det är den som ni måste tänka när vi pratar om negativa tal. Okej, så vi ska göra lite. Om här är noll och här är två, negativ två, och här är tre. Och säger jag till dit, vad beskriver jag nu då? Måste vara tre. Ja. Vad beskriver jag nu då? Vad beskriver jag? Skriva minus tre. Skriva hälften. Hälften om det är tre hälften. Ja. Mm-hmm. Från negativ två går jag till tre. Vad beskriver jag då? Precis, så det här negativ 2 plus 5 är lika med 3. Hänger ni med? Hänger ni med? Ja, jag var med. Ja. Mm. Jättebra. Okej. Stäng mikrofonen, är du snäll? Tack. Vad beskriver jag nu? Ni kan sätta på mikrofonen igen. Minus. Nej, det ska vara plus. Minus 5 plus 11. Mhm. Det kan jag inte säga ja. Plus 5 minus 6 plus 11 blir minus 1. Ja. Vad säger du nu? Plus 5. Ja, vi börjar med 5. Därför är det där vi börjar. Ja. Minus 11. Minus 11. Är lika med? Lika med minus 1. Va? Minus 1. Nej, det kan inte vara. Minus 6 ska det vara. Alla fattar den beskrivningen. Ja, minus 6, ja. Ja. Ja, minus 6, ja, just det. Du har rätt. Okay. Det här har jag gått igenom i B-delen. Det är därför jag repeterar nu. Därför är det jätteviktigt att ni vet att om ni har plus emellan där, det betyder att ni ska gå till höger. Om ni ser subtraktion där, det betyder att ni ska gå tillbaka till vänster. Okej? Okay? Alla fattar det? Ja, jag förstår. Bra. Jättebra. Okej. Okay. Men det är inte den som vi ska gå igenom idag egentligen. Den som vi ska gå igenom idag är räkna med negativa tal. Okej, okay, det är den som vi ska gå igenom idag. Okej, okay, så vi har addition. Okej, okay, vi börjar med addition. Ah, jag kan göra med subtraktion också här nu. Subtraktion. Därför är det de som är lite svårare. Addition och subtraktion. Okej. Okay.
Ja. När ni adderar och subtraherar negativa tal, ni måste tänka på den som tecken som är bredvid varandra. Inte den som är långt ifrån varandra, bara de som är bredvid varandra. Okej? Det här tecken, om de är lika, om de är olika, menade jag, om de är olika, då blir det minus. Minus plus blir minus, precis. Okej, så negativ 2 subtraherar med 3 betyder det egentligen. Okay. Minus 5. Minus 1. Minus 5. 5. Okej. Om vi tittar, Jamil, om vi tittar här uppe som jag har gått igenom nyligen. Om ni ser minus där, vi måste till vänster. Så här är det minus 2. Vi ska 3 steg, minus 3, minus 4, minus 5. Okej. Okay. Tänk på så här. När det är minus emellan, det blir det kallare. Om det är plus emellan, det blir det varmare. Okej? Okay? Så som i morse, det var negativ 2. Och ikväll kanske blir det kallare, 3 till. Så blir det minus 5 ikväll. Alla fattar? Ja. Vad säger Jamil? Ja, jag fattar. Bra. De andra. Det är 12 stycken i den här klassen. Så kanske det är 8 som är här nu. Jag tror jag fattar. Okej, vi fortsätter. Vi fortsätter. Vad blir det? Minus plus blir minus. Minus 8? Minus 2, ja. En gång till. Minus 2. Nej. Minus 8? Minus 8? Nej, svaret är 2. Bara 2. Nej, vi ska titta. Som jag sa innan, om det är bredvid varandra, då blir det minus. Det betyder 5 minus 3. Ja, 2. Det är 2. 2. Okej. Okay. En gång till. Okej. Okay. Minus 2. Minus 10. Minus 10, ja. Minus 10, så har vi negativ 6, subtraherar med 4, så har vi negativ 10. Det blir minus 0. Noll. Det är ingen minus när vi pratar om... Det är bara 0. Bara 0. Bara 0. Okej. Okay. Yes. Jag tror ni har fattat redan. Oh, ja. Okej, okay, vad bra. Då tar vi en annan. Okej. Okay. När de som är bredvid varandra är lika, då blir det plus. Plus istället. Minus. Okay. Ni måste titta på de som är bredvid varandra. Så blir det plus. Negativ 2. Plus 3 betyder det. 1. Då blir det 1. Vad bra. Vänta lite, förstår inte, vad blir? 1. Minus 2 plus 3. Ja. Så det är minus. Vi ska... Nej. Det blir varmare. Det blir varmare. Här är det minus 2. Det blir varmare 3 grader om man säger så. 1, 2, 3.
Så blir hamnar du i 1. Okej. Ja, jättebra. 8. Okej, nästa. Den här är 8. Det plus 8. 5 plus 3. Det blir det 8. Det blir 2. Ja. Minus 6 blir plus 4, det blir 2 då. Minus 2. Ja, negativ 2, jättebra. Ja, negativ 2. Så negativ 6, addera med 4. Negativ 2. Fråga där? Nej. Nej, okej. Vad sa du? Nej, okej. Den är noll. Noll igen. Du har räknat den. Nej, vi har inte räknat den. Ja, just det, det var annan. Det var en minus 14. Nej, det är noll. Okej, noll. Så. Därför det blir positiv där. Okej, det är lätt. Ganska. Jo, det är lätt, men du behöver, du måste också tänka. Man måste tänka, jättebra. Mm. Det ska vi titta på multiplikation och division. Multiplikation och division är lättare än en addition och subtrahon. Det är många som blir förvirrad på addition och subtrahon, men multiplikation och division är inte så svårt. Okay? Det viktigaste bara är att om ni ser två positiva, då svaret är positiv. Okay? Om det är en negativ, om ni ser bara en negativ, ett negativ, inte en negativ, ett negativ, det är bara negativ. Alla fattar? Mm. Ja. Nej. Ser jag två negativa, så blir det positiv. Det är samma med division också. Så division är exakt samma. Sen negativ, negativ blir det positiv. Okej, vad händer om jag har tre negativ? Vad är svaret? Negativ. Negativ. Varför det? Så det blir plus minus blir minus. Vad sa du? Minus plus minus blir plus. Plus. Okej, okay, så so den här två, vad blir det? Plus. Plus. Det blir positiv, så vi har positiv och negativ. Det blir negativ. Yes, jättebra. Frågor hittills? Nej. Inga frågor alls. Så jag förstod inte riktigt den divisionen där. Kan du förklara en gång till? Oh, da. Da, det är exakt samma. Ser du bara ett negativ, så är det negativ. Ser du två negativa, då är det positiv. Det är exakt samma. Till exempel, okay? Till exempel, jag har 120 dividerat med negativ 2. Kom igen. Det blir minus 60.
Negativ 60. Negativ 60. Jättebra. Om jag har negativ 40, dividera med 5. Det är negativ 8. Det är negativ 8. Vad bra. Om jag har 90, negativ 90, dividera med negativ 3. Det blir 60. Va? 20, förlåt. 20. Nej. 30. Det är 30. 30. Positiv. 30. Ja. Ja, men du behöver inte säga förlåt. Det är ingenting att man blir... Det är varför vi är här. På provet kanske du kan säga förlåt till dig själv. Därför du gör det fel. Om man säger så. Men just nu är det okej. Ja. Inga frågor alls? Ja. Nej. Hittills. Hittills. Så jag ska bara plussa. Alltså typ den här 120 minus 2 där. Ska jag bara plussa dem eller division? Dividera är det. Ja. Mm. Ja. Men om du ser bara ett negativt, då svaret är negativ. Okej, okay. Ser du två negativa? Det är positivt. Då är svaret är positivt. Okej. Okay. Yes. Det är samma med multiplikation. Till exempel 4 multiplicerar med negativ 3, vad blir det? Negativ 12. Om vi har 6 multiplicerar med negativ 3. Nej, förlåt. Det var inte den som jag skulle tänka. Negativ 12. Negativ 6 multiplicerar med 3 skulle jag säga. Negativ 18. Negativ 18. Och sen om vi har negativ 5 multiplicerar med negativ 20. Det är 100. Det blir positiv. Positiv 100. Men man behöver inte skriva plus där. Alla fattar sen. Det viktigaste är att ni skriver när det är negativ. Okej? Okay? Ja. Så. Jag ska bara stänga.